13.29, torsdag 24 september 2020. Det är redan sommarvärme ute idag. Några grannar håller på och lägger ny gårdsplan, nya plattor som håller på här några dagar. Det är inte närmsta grannen utan här får jag en bild till vänster bakom gråhuset, gula huset fast utanför bilden. Hej. Behöver du parkera? Nej, det är ingen fara. Vi har bilen så här. Okej. Okay. Ja. Du kollar så jag kan flytta ifall om du har vi då. Ja, tack. Ja, det är bra. Ja, tack. Okej. Där står våra bilar. Det här är en bit in här. Det är markarbetare som är på jobb eller? Nu var bara han, men de har varit flera personer ibland också. Ja. Här tog jag fram i natt. För han hade bagage. Ifall man behöver klippa gräs. Sånt. Tänkte jag det idag, kanske det är så varmt. Och kanske klippa den här häcken för att se dem. Men jag, resten av grejerna vill jag ha kvar i bagage. För jag ska ha på lite till med traktorerna. Inte så mycket, men som att det är utan grejer när man kommer. Men snart är det slut för säsongen med traktorerna också. Hej då. Ja, vad trevliga. Hälsa på dem igår också. De andra är säkert att jobba på själva tomten. Gick förbi där igår, det var en stor hög där med jord. Så var de här med platt och sånt in. Det hade varit en bit inne så att det vägen lite grann. Det hade varit bra ändå. Men det visste vi inte om. Det hade funkat ändå.